Det kommer att bli höga elpriser i vinter. Det säger nu Svenska Kraftnäts chefstrateg Niklas Damsgård helt öppet. Risken finns också att elen i område 3 och 4, de södra delarna av Sverige, vissa dagar helt kan komma att ta slut. Skälet är att Europa gjort sig beroende av rysk gas. I bland annat Tyskland har kärnkraft och kolkraft avvecklats. Nu finns farhågor att Ryssland stänger av gasleveranserna helt eller delvis och gör att el som framförallt sydliga delar av Sverige i vanliga fall använder inte längre blir tillgänglig. Sverige har inte gas i elsystemet, men stänger Ryssland av gasen påverkar oss indirekt genom att vi importerar el från bland annat Tyskland under vintern. Tar elen slut kommer Svenska Kraftnät att genomföra nedkopplingar av några områden i taget. Elbristen berör bara södra Sverige. Boende i Norrland, alltså elområde 1, påverkas inte överhuvudtaget.